Malmö öppnade klart bäst. Anja Mittak så när ledning för Malmö. Manon Melis fick nästa möjlighet. Schult lyckades avvärja. Wolfsburg med Nilla Fischer från start hade inte mycket, men en chans var tillräckligt. Alexandra Popp knoppade in 1-0 till Wolfsburg, vilket även var ställningen i halvtid. Malmö fortsatte vara bra offensivt i andra och utdelningen kom Ramona Backman på returen på skottet från Lina Nilsson 1-1 i 64 minuten. Wolfsburg då? Jo, många trodde på straff här. Men istället blåste domaren för det i den här situationen. Martina Müller satte säkert 2-1 Wolfsburg. På övertid var Melis otroligt nära att kvittera. Men nej, det blev seger för Wolfsburg. 2-1, inte helt rättvist och svårt läge för Malmö inför returen på onsdag i nästa vecka.